Inside. Check it out, I'm up B. Dead. Smoke across. Alla smoka cross för fan. En korta. Har ni sett någon liknande? Jag är den enda som kollar det. Jag smoka cross. $1,200 där bara. Det såg asroligt ut också. Det fanns ju ingen risk att de såg igenom i alla fall. Ja, men det var tätt med rök där. Jo, det var jävligt tätt, men... Ja. Hans wallhack var bara, fan, det går inte så jag ser igenom det. Det var fyra smoke. Så pikar han. Vänta honom, försöka beatfragga. Du. Ja, höger sida dörren över. Jajamän. Lägger en flash ut. Flashar mitt. Man, det är SMG, så jag går upp ju. Ja, det är vi inne med. Än i mitten. Han kan vara ruta, han kan vara hål. Ja, det var du som var mitt. Ja, jag är hål alltså. Ja, men jag tänkte att man står på utsidan. Ja. Nej, det var ingen till. Lobo var ute. Sorry. Gå ut hål och håll med mig för fan. Ja, jag står ju. Nej, står och står. Du håller ingenting. Håll kärnan då. Så håller man. Kolla Smokey. Titta var han är. Här Smokey, jag hjälper dig. Jag har varit tidig på det, fan skjuter i huvudet alltså. Thank you brother. I'm on fire. Yeah. Ja. Så hoppar han ner CT nu, plocka. Ja. Smack. Fan vad jag hade skattat. Nej, vad bra. Fan. Jag säger inget, så inget sagt. Det var inte direkt att du kallade det, André. Jävlar vad kränkt du är. Nej. Nej. Lower. Oj. Det kan gå ut lower är det. Vad sa du nu? Kan gå ut mid, han var lower. I mitten mid. Han är ensam på B. Det vart en mitt. Mot bil. Mörka. Oh. Bra, jag hörde Hampus. Han där borta gubben, det var därför jag gav kvalet. Ja, jag hörde honom också där, det är lugnt alltså. Det är inga som helst konstigheter. Han var ju mot bil och en var sight. Jag trodde dock sight-killen hade rottat mot bil. Ja, det var det jag trodde med. Mångare och eldare. Tid ute. Dö, typ. En inne, tack. Nice. Jävlar vad du höll dig vid liv. Ja, det var jävla. Nice. Det värsta är att jag fiser så jävla illa att jag själv inte vill vara i rummet alltså. Alltså. Jag lägger årsäl. Ja, nice. Snyggt, det... men det brinner, vänta. Ja, jo. Tid. Det är jag och Kit också. Var är bomberna? Han ligger där. På det. Ja. Ligger AK i lower. Det brinner. Jävlar, kan fel han var det. Printen. Och så ska du inte pika nu, ditt jävla missfuster alltså. Åh! Oh! Vilken timing. Okej. Skriv printen. Ja, det var gud. Oh wow, 61 tog. En mitt gör, nej. Bra ändå. Ta mig. Jag kommer bilhjälp för dig. Gärna. Information. Ute. Nej, jag är så vit! Jag ska röda typ, sajt typ. Oj! Så bra är ni. Fan vad de gick in i skotten. Jag blinkade och svalade alla.
kul att få någon sån runda. Målla. Ja, de målla. Kuligt. Ah, de måste hjälpa. Horing. Fan. Är det stört? Nej. Skit. Stör den kommer Trump med bomb. Kommer på om det kan. Han smog, Conne. Djungeln. Smog är korta. Sight också. Han hade pushat slow. Backsight han. Jag kommer. Stöket och back. Kitchen också. Jag kommer. Bomb är plantat för. Göm dig, göm dig. Göm dig. Eldas. Jag kan inte duffa. Så, bra, bra då. Snyggt! Rampus! Tack, tack, tack. Ja, 2-4 KB idag än så länge. Nej, det är inte poäng. En del från B. Tre, kod. Bra. Kör där då. Jag har lagt en bra plan. Höga. Oh. Jävlar. Hur ska jag komma ut härifrån då? Jag vet inte så att jag hittar någon. Ska hoppa Z. Nej. Bil AWP. Activating the bomb. Flasha bil. Oj, det är från Z. Nice. Aj, men... Åh! Eva. Ja, det är smått. Gav den escape path där. Tack. Ska vi bara in B eller? Ja, jag kör på. Löbba på han med duos. Jag gillar hur du tänker. Jag kör duos alltså. En gillar ja, att den är underskattad den här. Oh, fyra duos, helvete vad det kommer svattra. Jajamän. Nu kör vi in. Kör vi. Nej. På sig. Ja men det är otroligt. Någon. Nej! Alltså, hur fick vi inte ner någon? Vad hände? Jag träffade inte ens någon. Damage given, ingenting. Alltså, det är 2-2. Jag tror det. Jag tror det är servern som inte reggar alltså. Det var för mycket att ta hand om det. Lägga en bil sånt. Vad i helvete? Ja, sorry.